chansen. Vi har haft massor med artister på scenen i sommar, men vi har missat några. Och det misstaget ska vi reparera, och vi säger varsågod, Shirley Clamp. Ja, ni ser det. Det är Shirley Clamp som står här, motvilligt. Jag är inte duggbitter för att jag inte har blivit inbjuden till sommarkrysset. Skitprogram faktiskt som jag spelar i. Jag älskar Bingo-lotto! Jag älskar Rickard Olsson! Tjoho! Efter mig hela sommaren. Och nu är jag här. Jag är så glad att ha mig här. Wow! Är det här en bra kameravinkel? Är det? Va? Åh, det är klart att det är. Annars kanske jag slänger en blomkruka på publiken. Nej, jag bara skojar. Jobbar du här, gumman? Kom ihåg att Jesus ser er, men han skvallrar inte. Typ för mig. Nej, jag bara skojar. Woho! Vårt dagliga botox, giv oss idag. Och förlåt oss våra rynkor. Amen. Älskar er. Puss, puss. Ni är bäst. Men jag är bättre. Herregud, vad gör kökspersonalen på scenen? Carola och Arja Saijonmaa, eller som dragshowgruppen egentligen heter, Diamond Dogs. Alldeles strax så ska du få veta om du har vunnit 200 000 kronor i vårt andra kryss. Och så ska vi få slutnumren med Europe. Men först några